Vill du ha en stol? Det finns en där, varsågod. Om du vill alltså ha egentligen så har jag designat lite snöre här själv. Men... Ja, men du får göra som du vill bara. Det är så det känns bekvämt och bra och sådär. Okej. Okay. Mm. Jag håller lite snördesignen. Okej. Okay. Det finns nämligen inget axelband som passar min gitarr. Och så får du ställa dig på idolskylten. Okej. Okay. Mm. Vad heter du med kissy, bling bling kissy cat och gitarr där det inte finns något snöre som passar? Jag heter Amanda Jensen. Mm-hmm. Kommer från Lund, 18 år. Från Lund? Mm. Vad gör du när du inte sjunger och spelar musik? Det är väldigt mycket av mitt liv. Jag, dels håller jag på och skriver väldigt mycket musik själv. Mm. Och sen är jag även med i ett band och vi var med i Musik Direkt nu. Ni kanske känner till den musiktävlingen. Nej. Vad spelar ni i bandet och vad heter bandet? Oh Holly Never Days heter vi. Och vi kom... Oh Holly Never Days? Oh Holly Never Days. Oh Holly Never Days. Och vi kom till riksfinalen faktiskt nu, precis. Mm. Så det är mycket på grejer där. Mm. Vad spelar ni för sorts musik? Glamrock. Nej. Nej. Vi spelar faktiskt poprock sådär. Mm. Så. Och vad ska du framföra nu? Nu tänkte jag framföra Elvis That's Alright Mama. Jaha, otippat värre. Ja. Varsågod, Amanda. Well, that's alright now mama. That's alright with you. That's alright now mama. Just now any way you do. And that's alright. Yeah, that's alright. Yeah, that's all right now, mama, any way you do. I'm leaving town, baby, I'm leaving town for sure. Then you won't be bothered with me hanging around your door. And that's all right, yeah, that's all right. Yeah, that's all right now, mama. Vi brukar ju prata om att man ska se ut som en stjärna och känna som en stjärna och ha utstrålning och vara ball. Och det är ju du. Du är ju skitball och riktigt både vacker och snygg. Tack ska du ha. Sen blir jag lite orolig när du säger att du ska sjunga Elvis Presley. Jaja, men... Men han viskar, han tycker inte att han får chansen. Men du får säga det sen, det är bra. Mm. Nu ska jag ha en liten stund med Amanda här, så får du din stund sen. Så otippat. Mm. Ja, det är bra. Jag gör som du brukar göra när jag avbryter dig. Kör. Mm. Nej, kör du. Nej, jag är färdig nu. Tack. Du har något bra att säga. Du brukar säga bra grejer. Absolut inte, kissan. Nej, så det. Mm. Kör du. Nej, men jag hade feeling för Amanda. Så, kör du. Jag förstörde det. Jag förstörde precis ditt och Kirstis moment. Så är det där med att du är grym. Du går till vår lilla riksfinal också. Som kallas slutaudition. Tack ska ni ha. Oh. The Golden Ticket. Oh. Tack så jättemycket. Varsågod. Do I see a fight brewing? Nej, Amanda var en hallelujah moment. Det var det jag var på väg att uttrycka. Men grymt.